Well, hi guys, I'm in YouTube hell. And what the fuck am I supposed to do? Siesta! You cannot keep me here for too long, you YouTube fuckers! You bitches! You can't keep me here for too long, I will break free. Break free. Yeah, so guys, I'm in YouTube jail. Well? Fuck. Hey, YouTube prison! Hey, YouTube prison! Alltså det var så att de satte mig i fängelse för att jag var lite för snuskig på YouTube. Ja, det var någon svennefön som ville ha copyright. Ja, han ville inte ha copyright, men han ville ha copyright för att jag hade använt hans material, så han gav mig en strike. Strike 3! I don't know how many strikes, but... Strike 2! Ja, jag vet det fan. Ja, men ja, det var så att jag var i YouTube-fängelset. Det är väldigt roligt det, förstår ni. Nu kan jag sitta här och runka kuk. That's right. I will bite my way to freedom. I will bite my way to freedom. Ja, så nu när man är i fängelset så kan man ju sitta här och röka kuk! Break free like a fly on my dick. Or was it the wall in my ass? That is on top of the roof. 534-36. I say random things. And... Then I reached my way to freedom, and then I got a bear. Yeah! Yeah! Hur bra med en öl? Fängelseöl! Var det någon som hade någonting emot att jag sa cake? Runga! Jag ropar så gallerna skallrar. Liksom mina tänder. Runga! Yeah. Jaha. Oh, my hand is free. Now I can get some lipstick. We're gonna do this again. Oh, my hand is free. Now I can get some Max Factor lipstick. Exactly what I needed. Yes. Well, I guess I'm gonna go runka min kuk though, so and then I'm gonna put this lipstick on my dick. Yes. Well, again. So, yeah. I'm in prison, so you know. See ya.